Går det bra att jobba där borta? Ja. Åh, vilken rass. Vad duktiga ni är. Luktar det? Nej. Nej. Okej. Okay. Ah! Det ska jag. Perfekt. Alla nöjda med tillvaron? Ja, känns okej att köra hö eller? Underbart! Oh. Dåligt med flytepauser! Jaha! Alltså är det när man jobbar långsamt. Här har vi stängslat. Eller rätt sagt. Vilka är det som har stängslat? Det är bra för fåren det. Bra jobbat! Ja, det är systerna till den som just gick ut. Okej. Varsågod. Gå. Du var gott. Varsågod. Gå. Kolla in dagens kökspersonal. Vad blir det för efterrätt? Saltkaka. Jaha, och middagen då? Potatisgratäng och stek. Men det är bara 15 personer som ska äta, så är det lugnt va? Det ja, bra. Så, är det sista balet här nu då? Har ni musik på där inne? Jag tar. Börjar med fullt? Ja, lite. Ja, lite.